Hej och välkomna tillbaka till min kanal på YouTubes. Idag vill jag bara visa en grej, så nu är jag inne på min kanal här. Det här är alla mina videos som jag har. Men ifall man går in här vid andra kanalerna, då ser man olika konton som Isaks konto, det här som är mitt andra konto, sen Zippergang. Och det här brukar jag ladda upp videos på, men jag gör inte det längre. Och sen det här då, och här laddade jag upp lite videos också om radioapparater, tv-apparater och elektronik. Så det kommer komma lite mer videos på den här kanalen också. Så ifall ni vill ha mer videos om lite annan elektronik, för här kommer jag också göra om lite annat. För vad jag brukar göra, jag brukar mosa gammal skräpelektronik och sen ta ut transformatorn nu då. Och sen, jag har ganska många, jag har två som är 14 volt och sen två 12 volt och en 18 volt. Och sen vad jag gör är, jag kopplar om dem, sen kopplar in dem i skräpiga högtalare och sen kommer en massa av rök. Och sen filmar jag in det ibland. Så det finns de här två nyaste videos på den här kanalen. Där kan man se när jag gör det. Men på den här kanalen pratar jag också engelska i några videos. För jag brukar inte prata. Jag pratade bara en video på den här kanalen. Men det kommer komma mer där. Ifall ni vill se lite extra, så kan ni subscriba till det kontot också. Men det är allt för den här videon. Hej då.